Ja, vad säger du efter den här tillställningen? Väldigt frustrerande tycker jag. Spela bra stora stunder sen så när de får sina chanser så sätter de dit dem och sen är inte vi speciellt effektiva. Speglar väl ganska många matcher som vi har spelat. Ja, skottstatistiken igen för krossande. Ja, det är... Men nu får vi vara slut på det. Det är vinning av matchen och vinna skotten. Det handlar om att göra mål. Så det, vi måste bli effektivare. Skapar ni tillräckligt med spetsiga chanser, om man säger så? Ja, alltså de skapar också spetsiga när de kommer fram. Vi skapar inte överdrivet spetsiga, det tycker jag inte vi gör. Men sen, jag har ju bland annat upp ett mål där. Måste sätta dit den. Det är alldeles för dåligt. Sen så... som sagt, jag tycker att vi har ändå... Kanske att vi behöver försöka få de här skitmålen ännu mer då, som vi nu har pratat om i några matcher. Men som sagt, det känns jävligt surt nu, men det är bara att jobba på. Du gjorde ganska många mål förra säsongen. Känns det frustrerande för dig också? För du ska väl ändå vara en av målskyttarna i laget? Ja, det är klart jag gör det. Det är väl inget sticka under stolen, men varken jag eller laget kommer ge upp. Det känns jävligt surt nu, men kom en dag imorgon och sen en match snart igen, så det... Som sagt, jävligt surt och klart jag ska bidra mer, mycket mer. Så det är bara att sura ikväll, men det kommer en ny match snart. Tränarna, eller Mats Lus, sa här på presskonferensen att han ändå har stor tilltro på laget. Känner ni också det inom gruppen? Ja, det tycker jag. Det är såklart media och folk kommer börja spekulera, men vi har en väldigt stark tro på oss själva, det har vi. Vad är det som gör att ni har så stark tro på er själva? Det är väl att vi vet hur bra vi är egentligen. Det är, som sagt, vi har jävligt mycket kvalitet där inne. Och sen så gäller det att vi blir effektiva. Jag tycker att vi, som sagt, vi har stunder. Andra perioden är vi riktigt bra idag. Sen tredje tycker jag också att vi spelar bra faktiskt. Men vi måste väl kanske få de här skitmålen tycker jag. Då kanske förhoppningsvis släpper det då. Just media och fans tittar kanske mycket på tabell. Hur mycket tittar ni på det egentligen? Ja, men det är klart att det är klart man gör det. Det är liksom, vi vill ju vara där uppe. Vi har sagt att vi ska vara där uppe. Men samtidigt så man kan inte lägga sig ner och dö. Det är bara att solen kommer gå upp imorgon också. Då jobbar vi arslet av oss imorgon och så laddar vi för match på lördag. Mora är 11 poäng före. Ja, det är de. Men som sagt, det är en lång säsong och vi kommer göra allt för att komma upp dit. Känns det som ni litar på att ni kommer att tugga igång som den här maskinen och ni måste ju ha ett antal segrar på rad för att verkligen hänga i nu? Ja, det måste man ju absolut. Men vi kan inte göra så mycket mer än att tycka att det är skit just nu. Sen så kommer vi tillbaka och alla liksom får jobba ännu hårdare. Vi får vara ännu hetare, ännu mer desperata framför mål. För som sagt, det finns inte en chans att vi kommer ge upp. Det finns inte på kartan såklart. Folk kommer spekulera och titta på tabellen. Men vi kommer hit imorgon och då kommer alla göra hjärnet igen. Om man ändå får titta någonting positivt är det att ni visar en bättre vilja jämfört med derbyt och powerplay-spelet ser lite bättre ut i alla fall. Ja, som sagt, det, jag håller med dig där. Det gör jag. Men som sagt, det handlar om att göra mest mål. Så det är surt.